Apropå röde, vad tycker du om den ryska nationalsången? Ja, jag vet inte, texten vet jag inte, fast jag tycker det är en tung låt faktiskt. Jag tycker det är en snygg låt. Mm. Fast det kan nästan bli lite för mycket av den så här i hockeytider, va? Ja, det kan bli alla låtar. Det är VM och OS och EM, så spelar de alltid den här melodin. Den stora finalen i tävlingslokalen, det är när de spelar den här melodin. Det kvittar var de har tävlat någonstans, det kvittar var de har sprungit för distans, det kvittar vad de har kastat och hoppat på jord. Det kvittar alltid när det är sport på gång, ja, ja. Så spelas samma gamla sång, ja. Nämligen denna som vi